få vara här, men jag vet inte om det är så kul att stå just här. Men det får vi ta, och jag tackar ödmjukast för frågan, Hanna. För det är ju nämligen Hanna som ska spela lite här för oss snart med sina musiker. Det är så här att Hanna, hon är ju en före detta kollega till mig. Känner ni till det? Så är det. Hon tog ju sig först och gick ett helt år här från Ulricehamn och tog sig hit. Fast jag tror hon hade en sväng från Sankt Sigfrids först. Ja, kolla. Det är ju så här att när jag går och kollar upp Ulricehamn. Har ni koll på Ulricehamn där liksom? Lite? Nej. Inte jag heller. Men det var rätt så kul när jag gick in och så står det så här på deras Facebook-sida. Tisdag är inte så illa. Det är ju ett tecken på att du överlevt måndagen. Så jag gillar Ulricehamn. Min upplevelse av Hanna är ju på många sätt jättetrevligt och fint. Hon är en hyvens människa som hon känns som hon står med båda fötterna på jorden. Ibland i tofflor. Rätt ofta på en viss säsong i alla fall. Så hon klampar runt här och så. Jag kan inte tänka mig att hon har stört höjt ljudnivån i de nya husen när du bodde där förra året. Seriös är också något som känns igen. Och när hon var min kollega i somras så visade hon det på många sätt och vis. Hon var nog överallt och styrde upp och fixade så att det mesta funkar här till våra sommargäster. Både innan och under, så kallat. Och fått fina ord från det innersta på Skurups folkhögskola. Där du fick vara och husera bland restaurangfolket. Väldigt service-minded och fick väldigt god renommé av även de som sa någonting om våra sommargäster, de som var här. Det är lite väldigt roligt. Sen är det så att du stickar ju lite grann. Men jag har ju liksom inte sett något alls där alltså. Eller? Har jag det? Har jag sett något alls där som du har gjort? Jaha, det har jag. Det är så fint så att man... Ja. Nu ska vi se här. Så jag inte missar någonting. Det gör man ju såklart. Nej, men jag känner väl att det är dags att få höra Hannas musik och hennes musiker, så vi får låta hennes flinka fingrar tala helt enkelt. Mm. Välkommen in, Hanna! Thank you.
fina presentationen först och främst. Och sen så vill jag tacka Tuva, Jakob och Mads. Och det vi spelar precis var en låt som heter Life Fish som är skriven av Renee Roseness. Och nu vill jag upp Adam, Ronja, Valdemar och Thais. Och vi ska spela Dusk Baby som är skriven av Jara Clayton. You arrive.
Nu har vi kommit fram till min sista låt. Ja. Då blir jag Samuel, August, Mass och Anton. Och vi ska spela Iowa City av Kenny Wheeler. Thank you.
allihopa. Och välkomna till mitt uppspel. Vad kul att ni är här. Jag vill presentera mig själv. Jag och Agus, vi får ju höra väldigt mycket att vi är väldigt lika. Folk har blandat ihop oss och kommit fram och trott att vi är bröder. Vilket, ja, det måste ju vara håret liksom. Jag fattar inte vad annars. Fast i och för sig, häromdagen så fick vi ju reda på att vi är ju på centimetern lika långa och väger på kilot lika mycket. Så det kanske finns en viss merit i det. Ja, men jag minns i alla fall när vi började tillsammans på Södra Latin och du började i parallellklassen. Jag minns min första intryck av dig liksom, då såg jag dig ändå med din långa permatin i frisyr och dina randiga tröjor. Jag tänkte, vad fan, vad är det här för grabb liksom? Men sen mitt första riktiga intryck av dig, det var ju när vi hade ensemble tillsammans i 9-27. Och jag kom dit med min blåa P-bas och du med din orangea Ibanez såklart. Och vi körde någon sån här Sunny Moon for Two eller något sånt. Jag bara, shit alltså, den här grabben kan ju verkligen lira liksom. Och det var så det började. Sen så vart vi vänner och spelade jävligt mycket. Och det har varit skitkul. Vi brukar också... Det var jävligt trevligt att ha någon att sällskapa med när jag skulle åka hem. Vi skulle ju båda till Tekniska högskolan. Och sen åka vidare till våra respektive förorter. Men sen så flyttade du in i stan, ditt as. Men också, det har också varit väldigt trevligt när vi skulle till jazzen tillsammans på torsdagar. Vi brukade också samåka. Vi brukade svänga in på ICA innan och handla så här funkdricka. Jag tyckte det var skitkul verkligen. Sen på tåget på väg till Högdalen liksom, då fick du visa så här, och grymma plattor och så här, grymma musiker och faktiskt visa grym musik som har haft riktigt stort inflytande på mig. Och nu är du här på Skurup, vilket känns jättebra faktiskt. Skitkul att ha dig här. Folk kanske tycker att vi ser ut som bröder, men när jag är med dig så framförallt känns det som att det är en bror jag är med liksom. Vi kan vara riktiga stollar tillsammans, alltså. Det kan vi minst sagt säga. Men du är skitskön att vara med. Du har en väldigt energisk och taggad och positiv, positiv personlighet. Och det tycker jag verkligen speglas i ditt spel. Det är skitkul att spela med dig. Du har så här grymma melodiska koncept som du lirar. Och så ibland kanske det dyker upp något lik som jag har lärt dig. Det blir jag riktigt glad också. Så jag ser verkligen fram emot att få höra dig spela idag och få med lite på ett hörn också. Men jag ska inte snacka mer, utan nu ska jag vilja välkomna upp på scen Elvira och Noah. När vi fick reda på att August ska upp spel så tänkte jag, nu måste jag ta den här chansen. Och då pratade jag ihop mig med Noah och även med Viktor. Men han stannade på stolen. Men det ska vi veta att han menar att han tänker på dig ändå. Men det som jag ville bara ta den här chansen och säga att fan vad kul vi har haft ihop. Och för er som inte vet så träffade jag August för ungefär 1,5 år sedan på Bollnäs folkhögskola. Och där, alltså vilka stunder vi har haft. Och härliga skratt. Och jag har verkligen känt att ofta satte jag mig så här bredvid dig. För att så här, ja, då vet jag att då kan vi prata om något lättsamt och kul. Det som faktiskt är det som skapar de härliga minnena i livet. Och sen så vill jag också passa på att lyfta att för mig så är du verkligen en sann musiker. Och det är för din ingång i musiken, att du alltid också sätter musiken i första hand. Och dina medmusiker. Och det är fantastiskt att spela med dig, August. Och jag vet att det är fler som delar det här. Och det är det som skapar en sann musiker över mig. Ja, Elvira ryckte ju mig igår kväll. Efter sista uppspelet tror jag det var. Och tyckte att jag skulle vara med och säga något.
det var svårt att hitta på något, men den briljanta idén, det finns någon så här AI-chatbot som man kan skriva liksom så här. Man kan göra vad som helst. Man skriver så här: August är en fantastisk människa liksom. Jag måste hålla någon slags hyllning till honom. Och sen så bara spottade den ur sig bra grejer. Och allt var inte bra liksom, men det var ändå en av grejerna som resonerade med mig. Så här kommer den. Du är en ljusstake i mörkret. En solstråle på en regnig dag och en källa till inspiration och glädje. Jag hoppas att du vet hur mycket du betyder för mig. Ja då, då var det dags för uppspel. Tänkte börja med spela två låtar med den här sättningen. Samuel Winter, Anton Tankeli. Ja, så tänkte börja med en låt skriven av Cole Porter som heter Everything I Love. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Samuel Anton. Jag tänkte jag bjuda upp nästa band, bestående av inte mindre än Evira Lundstedt, Loa Jonsson, Victor Nordmark, Mess Lund Christensen. Tror jag sa det. Stor applåd! Ja, här kommer en låt som heter Reservoir. Vad heter den? Ganska lång låttitel. Hela låttiteln är There's a boat that's leaving soon for New York. Skriven av Irving, tror jag. En superbra låt. There's a boat that's leaving soon for New York. Come with me, that's when we belong. Oh sister, you and me can live a high life in New York. Come with me, there you can't go wrong. Sister, I'll buy you the swellest mansion up the Fifth Avenue. And through all the love of strutting, we'll go strutting. There'll be nothing too good for you. Dress you in silks and satins, the latest Paris stars. All the love you will get it, love you will get it. There'll be no credit, the world will smile. There's a boat that leaving soon for the Thank you.
tillbaka på scen. Och sen är ni bekant. Eller, ja, men då. Arvid Battles. Jag tänkte avsluta med en... Är den här på? Ja, men ni hör mig, tror jag. Jag tänkte sluta med en låt skriven av Peter Bernstein. Jag sitter just. Den här heter Jet Stream. Tack så mycket.